Vem är du? Jag heter Esther. Och vad ska du bjuda på ikväll? Jag ska bjuda på Proud Mary. Oh. Proud Mary, är det en låt? You never heard of Proud Mary? Sorry. It's Tina Turner, girl. Det var alltså 50 år sedan, LaGeyla. Ja, men sorry, I'm 22. Har du med dig någon här idag i publiken, kanske? Ja, jag har min dotter och en väninna. Oh, hej! Okej, varsågod, scenen är din. Tack så mycket. To do that, you know, that's a huge step. Det är ett jättestor steg för en så ung tjej till försök att göra. And I have to say, I'm so happy you did it. It takes so much courage. Tack så jättemycket. Yeah, well done for you. Well done. Tack, tack. Jag är tyvärr inte lika entusiastisk. Nej. Sorry, Tina Turner vid karaokebaren. Oh. Och jag missar Ester i det här. Du har hela publiken på... David Batra. Ester Nilsson. Everybody was up. Jag kan säga, Ester Nilsson, vad du än är ute efter kommer du aldrig lyckas med den surgubben. Så att det är... Vi får se vad som händer här nu. Rösta, eller? Det tycker jag. Jag börjar. Girl, yes. Tack så mycket. Alexander. Är jag ledsen, Esther? Nej, nej. Det gör ingenting. Tack så mycket ändå. You should be so happy for yourself. You did this. Yes. Yeah. Thank you. Tack så mycket. Tack. Yes. Okej, David Batra från Skåne. Show. Ja, det är ju... Det är inte lätt det här. Alltså, för att det kommer hit massa människor och gör covers på olika låtar och gör det jättebra. Varför ska man vinna hela Talang då? Varför ska man göra det, Esther? Vad är din plan framåt? Min plan är att sprida glädje och göra publiken glada. Och höra detta här för mig, det är underbart. Det är värt allt. Ja, det här är ju... David, du kan inte ge för många år i den här tävlingen. Det går inte. Det. Kom igen! Esther! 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 Samtidigt så... Okej. Det här är ju talang. Det är inte en möhippa som Alexander Bard säger. Samtidigt i talang så behövs det ju lite äkta skånsk glädje. Så ja. Fattar du att folk kommer in och bara...
Hon gjorde allt Tina Turner. Tina Turner klänning, Tina Turner steg, Tina Turner försökte. Det är underbart. Ja, det är möjpa mannen, det är verkligen det. Men ni har väl mycket möjpa i Dante? Jag har ju inte så många.